Nej men hallå. Ja men det var ju inte igår. Nej. Because someone decided to feel like shit for a few weeks. Oh, I'm sorry. But the bitches hoe that told me to calm down. Varje gång jag har den här kepsen på mig så är det alltid folk som frågar vart jag har fått den här kepsen ifrån. Sidan där jag har köpt den här kepsen, den kan jag länka ner i beskrivningen. Men just den här kepsen finns tyvärr inte på den hemsidan längre. Men det finns en jävla massa andra nice kläder med typ så här riktigt... riktigt kontroversiella citat. Men att de kanske får in den här kepsen igen in stock, I don't know. Men det finns i alla fall en länk ner i beskrivningen ifall ni ska väl gå in och kolla på de andra merchandise-grejerna som man har. Det här är också för övrigt en av de bästa grejerna jag har typ i hela mitt hem. 29 kronor på Partykungen, finns också länkar i beskrivningen. Tack så jättemycket för all respons på min och Lisa Ankarmans video, by the way. I love you guys. Alltså jag blir så flattered när ni säger att jag är så fin. Idag hade jag tänkt att vi skulle tillsammans kolla på första avsnittet av Bachelor Sverige. Jag måste bara ge cred till Anette Ondemina för att ja, det var från honom jag fick inspiration att göra en sån här reaktionsvideo också. Jag har sett att Anette Ondemina har lagt ut en video där han reagerar på Bachelor, men jag har inte sett den videon än. Men jag ger ändå Anette Ondemina cred för det, because he was there first, if you know what I mean. Jag och Tova brukar alltid ha typ så här att vi sågs varje en gång i veckan och tittade på Bachelor. Det är typ en av de bästa reality show drama serierna som jag vet om att vi har i Sverige, för att jag vanligtvis tycker inte det är kul att titta på typ så här Paradise Hotel och sånt där. Nej. Vi ska reagera på första avsnittet av Bachelor Sverige. Let's do this. Jag har aldrig varit på en sån magisk plats som här i Sydafrika. Att vara i den här omgivningen och sen hitta min livs kärlek. Alltså, why do I get the feeling att Meta Ros kommer snart och bara... Från den stunden vi kom hit till jorden. Drömmen är ju att verkligen hitta en bra, ordentlig tjej. Hitta en tjej som inte sliter ut mitt hjärta och tanden som sitt eget. Alltså, nej men nu. Kan vi bara typ ta en minut och hylla... röda kostymer. Let's take a look at the host, shall we? Jag heter Emmy och jag är 25 år gammal och jag kommer från Falun. När jag såg klippet på Simon så tänkte jag, kan man vara så där sexy när man duschar i slow motion? Hur duschar man i slow motion? Jag har ju redan hunnit kolla in Simons rumpa och den skulle jag gärna vilja ta ett bett i. Hur känns det för dig nu då om jag säger att just nu sitter ett 20-tal tjejer i bilar på väg hit som har rest över halva jordklotet hit till Är det sant? Jag hade ingen aning om att det skulle hända. I just signed the fucking papers för att exakt just det skulle hända. Tänk om man typ skiter på sig. Ja. Snälla gör det. Jag hade dött. Röd kostym på sig. Okej, jag dör. Ja, säger det. Röd kostym heter shit, lady. Jag skulle nog säga att jag själv är en 10 utseendemässigt. Och Simon skulle nog i så fall vara en 11. Men du, det är sant. Alltså jag hade dött om hon hade trillat på den där sjalen. Eller vad det nu är. Nej men alltså den här kappan som är bakom. Jag ser mig själv som en 10. Alltså jag lyfter Simon. Jag luktar dollar store. Hon var jättefin. Men det är klart att hon var det. Du kan ju inte säga någonting annat. Jag var skitful. Light and the stars never twinkle and fade out. I greet you with a song in my heart. I behold your adorable face. Such a song. What are you at doing? The start. What the fuck are you doing? I will live life through with a song in my heart for you. Varsågod. Hola guapo. ¿Cómo estás? Hej! Hur är det med dig? Det är bra. Hur mår du? Bra, själv. Ja, jag mår jättebra. Jag var lite rädd. Nu måste jag prata spanska i plötsligt. Nej, men du. Nej, men du. Jag har lite göra det. Jag kommer från Mexiko. Ja, Mexiko. Ja, jag har love this girl. I love her! Oh my god! Vänta, jag älskar den här tjejen. Hon hade en sån annan typ av energi än alla andra hade. Helvete! Hej! Hej! Shit!
Här har du min glossybox från förra månaden. Det var bara skitgrejer i. Minneapolis, Minnesota. God damn. It was a long time, so came here just to meet you. Awesome. I'm really happy. Me too, this is great. Varför påminner hon om typ Kristin Meltzer? Vad härligt. Du verkar vara en frisk fläkt där. Hon matchar faktiskt med mig. Vem säger till någon du verkar vara en frisk fläkt? Alltså. Fina eller? Vad fina eller? Ska man ställa sig? Hur funkar det? Ska man ta en lapp? Jag har faktiskt en present till dig. Mhm. Intressant. Så jag vill att du ska öppna. Okej. Vad har du hittat på här nu? Det är någonting som symboliserar mig. Ja, vadå, är det Karlstalkers? Är du? Du ser det, bra gissat. Ja, jag ser lite grann på Bela. Jag är inte en smyckeskille, men... Jag vill inte vara den som är oskön mot andra tjejer som vågar ta plats och ta för sig. Because I'm all for that shit, trust me. Men att det är så här... What the fuck are you staring at? Swisha igång... Swisha själv! Jag är all for brudar som vågar ta plats och vågar liksom så här visa upp sig, vågar visa vad man är. Och jag gillar ändå att hon som sjöng faktiskt gjorde det, även om det var så här. I did not fucking expect that. Och hon som typ voltade in, alltså I love all that shit. Men det här med att komma in och bara, hej, jag har ett halsband som symboliserar mig. Hola, hola. Då får du lämna. Vi ses senare. Jag vet att du gillar hockey och så. Nej, men det gillar jag för att du är en sån sporty kille. Ja, punk. Ja. Ja, det vet jag inte. Jag jobbar som servitris och frukostvärdina, så ja. Jag kan laga mat. Okej. Okay. Om ni är nyfiken. Ja, det är bra, det är bra. Ja, det kan jag. Kan laga mat tillsammans i sånt fall. Det känns inte så som att han är imponerad när jag dansar. Nej. Så det, alltså, I love this fucking girl. Det finns många hobbies och så dansen, dans är en av dem. Så, jag har på mig en fin klänning, jag har fixat mitt hår, alltså, jag har gjort mitt så... Ja, han inte gillar mig det, alltså det är inte hans stil, så okej, okay, så då får jag ta mina grejer någonstans. Ja, då får jag bara dra. Så. He is my favorite, alltså hon, jag älskar den här tjejen, I love this fucking chick. Hon är verkligen såhär bara, men jag är som jag är, om han inte tycker att det är okej, okay, får väl dra då, pff, inte vem är det. Det känns inte som att han är alls på hennes nivå, typ rent energimässigt, hon är ju såhär bara, men jag tror inte att hon passar honom, för att den här snubben har ju obvious. TV4 hittat på typ everyaverageguyever.com. I mean, hockey, snickare, har en dotter, tatueringar, skägg. He is basically Tinder, hela han. Fattar ni vad jag menar? Och hon är, alltså I love her. Alltså nej men gud, jag älskar henne. Den här tjejen is my favorite hittills. Johanna har ingen aning om att jag ska komma. Jag är väldigt nervös för att träffa henne. She's about to go down. Here it is. Here it comes. The fake reaction. Y'all ready? Men gud, det var sjukt. Hej. Hallå. Hej. Men alltså gud, skojar du med mig? Alltså jag orkar inte med det. Vad är det här? Det var någon som kom. Nu blir man jättenyfiken. Bella kom och avbröt, så blev jag ju jättechockad såklart. Visste inte om att hon skulle komma hit. Nej okej, okay, det är klart du inte visste det. Söka till någonting där jag vet att min vän ville det så gärna. Nej. Jo, men det kom en tjej då fram och avbröt. Ja. Och det är då min bästa vän. Jag visste inte om det. Oj! Det är klart att... Oj! I fucking hate her already because I'm a girl. I don't have a lot of interest in talking to her. I think that's a really mean thing for her to do to such a strong friendship. There's girl code and she totally broke it. So. Jag vet inte vad jag ska säga faktiskt om det. Men nej, jag hade aldrig gjort så. Ja, verkligen. Why do I feel like, alltså, nej, förlåt. Men det här är så jävla typiskt tjejer. Alltså, jag hatar att använda det här typiskt tjejer. Men det här är faktiskt så här. Girl! Fattar ni vad glad jag hade blivit om Tova hade dykt upp om jag var där? För jag hade bara, oh yes, God. När hon kommer fram där, alltså... När hon kommer tillbaka där efter att hon har, alltså när den här bästa vännen har pratat med honom och kom tillbaka till tjejerna. Hon reser sig inte ens upp för att gå fram och krama henne och bara, oh my god, that would be so much more of value for me om det hade kommit en bästa vän till mig. Istället för att hänga med en massa random bitches. I don't even know the guy.
gett. Så varför ska jag vara grinig över att hon kommer in där? Jag fattar inte. Hur kan man göra så? Man bara, honey, he's not your boyfriend. Okej, okay, ni har känt varandra i 3 minuter. Var glad över att din bästa kompis har kommit hit och prinsen. Är det bara jag? Är det verkligen bara jag som känner på det här viset? So that's that. Jag tror att vi avslutar här nu, because my battery is obviously dying. So. Anyway, hela säsongen av Bachelor Sverige finns tydligen ute. Jag hade ingen aning om att de släppte allt på en gång så, men det, ja. Hela senaste säsongen finns, eller kom det ut för länge sedan kanske? Vill ni att jag reagerar på Bachelor i fortsättningen, så tumma upp den här videon och skriv en kommentar. Och go fuck yourself. Hela avsnittet finns länkade ner i beskrivningen om ni skulle vilja se hela avsnittet, om ni inte redan sett det såklart. Så glöm inte prenumerera, glöm inte tumma upp. Som alla YouTubers säger. Och glöm heller inte att följa mig på Instagram och Snapchat, för där, ni missar liksom ingen backstory behind this fucking cat wall om ni följer mig på de andra sociala medierna. Så hörs vi snart igen helt enkelt. Hejdå, vi ses, adjö, farväl, godnatt.